Ja, kära vänner. Det är fantastiskt. Det är en ny vecka. I den rödaste av alla röda oktobermånader som mänskligheten någonsin har upplevt. Ja, det är alldeles fantastiskt. Den här veckan, vet ni vad? Den kommer att bli mer intensiv än vad föregående veckor har varit. Är inte det fantastiskt? Jag tycker det är lite fantastiskt. Och ja, på något vis, alltså det känns, det ligger något i luften. Lite grann bara, små saker. Ja, lite grann tror jag det finns att ta i just nu. Alltså. Vi skriver den 10/10. 2022 alltså. Ja, den 10 oktober 2022. Oj, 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 oj. Det stundar dramatik. Här ska spelas lyxrevy. Man är väl rik. Ja. Och nu. Ny vecka. Börjar med måndag. Då är det dags för ett måndagsmys. Ja. Fantastiskt. Fantastiskt. Och dramatiken är ju. Ja. Det här kommer att bli väldigt speciellt alltså. Mm. Det är väldigt mycket saker som händer. Det verkar koka ihop, det verkar konvergera på något vis. Jag är inte säker riktigt på hur alltså. Vad ska det här landa i för någonting? Ja, är det här en stingoperation kanske? Eller kanske ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt kanske? Hur länge har det hållit på egentligen? Börjar de då förra veckan kanske? Eller veckan innan kanske rent utav? Var de ute i god tid? Mm. Ja, det där är ju lite märkligt, det måste man säga. Mm. Men för att prata väder och vind, sådana här trevliga saker som svenskar tycker om att prata om. Alltså, vi kan prata covid också förresten, kan vi göra istället. Ja. Julian Assange, den gamle svensk bekantingen, har naturligtvis drabbats av covid. Han är testad med PCR-test och allting. Okej, okej. Så kan det bli ibland. Och han har ju haft de här rättsliga kontroverserna med det brittiska rättssystemet för all del det svenska också, det ska vi inte sticka under stol med. Nej, det kommer nog att slängas leven i den riktningen också vad det lider skulle jag gissa på faktiskt, men man sparar goda till sist alltså. Quelle surprise, ja, jag vet inte. Vi får väl se hur det här slutar alltså, det är konstigt. Han satt ju inlåst länge där på Ecuadors ambassad också. Mm, det är lite konstigt alltihopa det där tror jag. Marianne Nye, vad har hon för speciell roll i det här tror jag. Svenska åklageriet alltså. Det. Ja, som sagt, vi får se. Men för all del verkar det ha införts någon form av arbetsmoral på den myndigheten lite grann i alla fall. Och det får man väl hoppas stämmer då. Och jag tror att ja, det behövs nog faktiskt. Det är inte bara att riva allt det här och sen tro att allting ordnar sig. Så kommer det inte att bli alltså. Och det här med att vi vill se lösningar och vi vill ha svar va? Jaha, men vad är det du ska ha svar på liksom? Och så vidare. Ni känner igen det där. Det där är lite pinsamt alltså. Kan man tycka. Och man får nog säga att det här har eskalerat rätt dramatiskt då under. Ja, vad ska vi säga, senaste dygnet, för nu är det faktiskt riktigt, riktigt jävla dumt alltså. Det får man säga, nu är optiken ybertydlig alltså. Och ja, det här är mycket, mycket märkligt alltså. Och det här med Ukraina, det skulle rulla in här sa vi och ja, hur har det blivit egentligen? Ja, det verkar bara bli mer och mer rörigt det där alltså. Och nu. Ja,
Vladimir Putin han varnar och, ja, för att det kommer bli svårartade eller svårartad respons då på ytterligare attacker efter de här 83 missilerna träffade ukrainska städer och ja, det var ju liksom en liten hämndåtgärd där för någonting där och men frågan är vad det här kan de ha geofensat alltihopa? Ja. Som sagt, det där är ju speciellt de här terroristattacken mot bron där till Krim. Ja. Kanske den var geofensad. Finns det mer geofensad? Hon håller på med det länge, tror jag. Kan de hålla med, på med det? Kanske på någon form av global skala i de här sammanhangen. Jag vet inte. Vi kommer tillbaka till det, tror jag. Men först i alla fall, som vanligt. Tack, tack, tack. Jättetack för allt ni gör i de här sammanhangen alltså. Att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Tack för att ni följer med på underpoddar och sprider budskapen där också. Det finns ju så att säga lite mera... Ja, anpassat till ett bredare underlag kan man säga sådär. Mm. Man behöver inte ha så ingående förståelse så det blir lite mer populärt helt enkelt då. Man måste träna upp den här förmågan att ta till sig logiskt konsekventa kedjor. Det räcker oftast med ett par steg, alltså du får inte ta för många eller för stora, det funkar inte riktigt. Elefanten måste inmundigas i tillämpliga delar, alltså det går inte att glufsa i sig allt i en tugga. Nej. Så glupsk är bara det arktiska rovdjuret. Det är väl han varulven va, som är det i seriesammanhang tror jag. Ja, det var alltid så liksom. Han var för jävlig helt enkelt på att ta koll på sakerna. En riktig okynnesmördare alltså. Mm. Lite konstigt det där. Faktiskt. Mm. Eller kanske inte så. Blir det någon, var det inte någon måne på G också? I de där sammanhangen. Den där månen var inte det också. Ovanpå allt det andra. Har jag missat något där eller? Nej, jag tror faktiskt inte det. För jag tror att det var lite så alltså. Och ja. Man får väl någonstans säga att det håller på att bli väldigt, väldigt speciellt ur en väldigt, eller ett väldigt, väldigt stort antal olika perspektiv alltså. Och de tycks ha några gemensamma nämnare som går igen över hela linjen. Och vad kan det vara? Det kan vara så här att det handlar lite grann om den djupa staten. Det handlar om vad pengar är, inte främst vad pengar gör, även om den svenska befolkningen fortfarande stirrar sig blind på den frågan. Och det är ju inte sådär särskilt lyckat skulle man kunna säga. Och ja, det är ju rättegångar som håller på här och Bonnesen där, halvdanskan i alla fall, eller danskan, som var vd för Swedbank. Hon sitter lite, ja, speciellt till i medierna alltså. Och ja, man säger helt enkelt så här från försvarssidan när det gäller bonusen där, att han tvingade lämna banken då för att man skulle tvätta banken rent då. Och ja, det är dags för försvaret att hålla sakframställan då i det här. Och enligt åklagaren har de vilseledande uppgifterna haft en innebörden att Swedbank AB inte hade eller haft problem med sina AML-processer då, svarta pengar, anti-money laundering alltså, i verksamheten i Estland 2007-2018. Men det här är ju liksom någonting annat. Man kan inte göra sådär, man tar och griper Clintons direkt, alltså det går inte. Och har man väl kommit på det, vad finns det egentligen för anledning att rusa av stad? Och om man ändå vet att det här är ett brott som bedrivs i en omfattning som skadar i princip hela världen. Måste man inte reda ut det då? Alltså kan man bara göra liksom, eller hur ska man komma åt det här? Och om den här korruptionen är institutionaliserad, då vill det nog fan till att man tar reda lite grann, eller tar reda på
inte bara lite grann utan så mycket det bara går om hur pass djupgående och vittgående den här typen av cancer sitter, alltså strukturellt. Och det här är någonting vi kommer tillbaka till idag, och hon försvaras av Per E. Samuelsson, och han verkar ju i alla fall vara en av de få advokaterna som inte främst söker ära och berömmelse, alltså någon filosofisk materialism då i det här. Det verkar vara lite så, det verkar handplockat på något vis, kan det vara så? Det skulle kunna vara så faktiskt. Och banken i fråga då har filialer i en mängd länder och externa dotterbolag i Estland, Lettland och Litauen. Och ja, han redovisar då att banken fick en reprimand i Estland 2016 och Litauen 2018. Alltså. Men hur var det i Estland då? Det är land som åklagarna fokuserar på. Alltså. Fakta är att man aldrig prickades av Estlands finansinspektion. Och hur är det egentligen med det där rättssystemet i Estland där? Vem var det som ställde upp med finansieringen av de juridiska utbildningarna där? Det var någon speciell, va? Ja, det är samma igen, ja. Just det, så är det. De andra, det är naturligtvis en jävla skillnad. Det är inte alls så. Men det verkar nästan upplägg. Det är ju klumpigt gjort alltså i så fall. Är det inte det? Jag tror det. Det känns lite klumpigt faktiskt. Och ja, det där är liksom, ja, reprimander då i Lettland 16 och Litauen 18, alltså. Ja, det här är ju jättekonstigt alltså. Det där var ju jättekonstigt. Och jag vet inte, det där är ju liksom rätt så givet vad det här är för någonting. Och det, vi kommer tillbaka till det också idag, att ja, man måste nog utröna lite det här. Och kan det vara så att bonusen har på tidigt skede kontaktats av amerikanska myndigheter då? Att man har kommit överens om innan hur det här ska spelas. Kan det vara så att det här är liksom en del av den här stingoperationen? Och det innebär ju också i sin tur då att de inom rättssystemet som kanske, ja, vad ska vi säga, är estniska i sin ambition och framtoning. Typ sådär. Ligger de bra till då? Jag vet inte. Kanske något för Petra Lund att tänka på. Det skulle man väl kunna gissa faktiskt. Och försvaret riktar även skarp kritik mot Uppdrag granskning. Obegripligt alltså. Denna förträffliga, ja, alltså, ja, ska man får nästan säga institution, va? Får man inte göra det? Jag tror nästan det. Svenska folket har alltid trott att det är bra i alla fall. Ja. Som avslöjar de misstänkta penningtvättsaffärerna. Per E. Samuelsson pekar på Uppdrag granskning, påstår att Swedbank var inblandade i Magnitsky-affären, vilket inte är korrekt. Nej, det är helt korrekt. Men däremot så var det då en viss Bill Browder då, Hermitage Foundation då, som anmälde Swedbank om någon konstig anledning. Ja, men tänk om det var så att det, eller tänk så här, tänk om det vore så, ska vi säga, att det finns koordinerade krafter som samverkar alltså för att motverka den djupa staten. Då skulle det ju inte vara jättelätt för Bill Browder att hålla sig undan en utlämning till slut till Ryssland. Han skulle nog klara sig så där då faktiskt. Skulle kunna vara så. Det måste ju vara fantastiskt lockande. Ja, det är ju lite som, ja, det är först nu som man får höra det ingen har hört tidigare här. Alltså att man sagt fel i medierna, att man haft ofullständigt underlag, precis som åklagarna. Även Finansinspektionen som prickade banken, deras underlag är också ofullständigt. Och Samuelsson uppger vidare att den stora advokatbyrån Clifford Chance, som banken anlitade, har haft tillgång till allt material från 2017. Just då också. Skulle den här Clifford Chance-ligan kunna vara en del av det här? Och Swedbank är tvingad att spela med. Skulle det kunna vara så? För att exponera. För att skapa optik.
för att människor ska se, för att människor ska förstå och så vidare. Det verkar gå på högvarv den här veckan. Vi har inte kommit så långt, vi har kommit några timmar in på måndagen. Ja. Ja, det där är ju jättekonstigt alltså. Ja, det här är nog bland de mer speciella som har kommit på många år, skulle jag vilja påstå. Faktiskt. Ja, det är som sagt mycket som händer och mycket som står på spel, skulle man kunna säga. Och i det läget kan man ju tycka, annars man ska inte röra sig som en elefant i ett glashus eller en porslinsbutik kanske. Sådär. Och för att sätta liksom lite spets på det här just nu idag då. Då kommer Jan Guillou in i bilden och ni förstår, det är fantastiskt alltså. Lättkränkta Erdogan gör förhoppningsvis allvar av sitt hot med det här med NATO. Ja, man kan ju tänka sig det. Och sen sänker sig Jan Guillou till nivå som man säger att han inte sänker sig till, och sen skriver han en hel artikel då. Och det är inte möjligtvis på så sätt att det här kan få en annan reaktion än att det måste faktiskt förarga. Om inte annat så för hemmaopinionens skull i Turkiet. Så måste det här förarga Erdogan. Och då innebär det i så fall, då är det Jan Guillou som bestämmer om vi ska gå med i NATO eller inte. Är det rimligt? Ja, jag vet inte. Ja, det där är ju speciellt alltså. Ja, får man nog säga. Och det här med att Jan Guillou talade mycket liksom noggrant om att han aldrig skulle kalla Recep Tayyip Erdogan för någonting som hade med zoologiska förlämpningar och av djupt osmaklig natur då, och tycker att det är liksom, ja, det är sånt som nazister och sverigedemokrater håller på med och anhängare då, och så, och svin och råttor och kackelacker och sånt där, det ingår inte i hans repertoar. Och just därför så, ja, har han då skrivit den här artikeln där han då gör med två stycken asterisker istället då, ja, ta bort några bokstäver, två stycken, två L kan jag säga. Och så kommer det, ja, ett ning efter det då. Och ja, sen håller han på och töntar sig på det här sättet. Och man kan ju faktiskt tänka sig att med den vidsyn som han har från den höjden han befinner sig på med huvudet, så ja, man kan inte begära så mycket mer helt enkelt. Och ja, det är en speciell situation när det blir så här, det måste man ju säga. Det finns ingen svensk som kommer sympatisera med Jan Guillou i det här. Nej, det är ju så va. Det verkar vara liksom färdighaft på något vis. Och det är väl skönt kanske. Ja. Och de här dylika förelämpningar har inte framförts alltså i interimsregeringsorganet Aftonbladet. Det är ju en liten passage i det här. Här skulle vi aldrig komma på tanken att kalla Erdogan för några av de här epiteten. Eller, och så skojar han till då med sista meningen i det här. Jag vet det fan alltså. Vad har Jan Guillou gjort? Vad har Jan Guillou gjort för att hamna i den här situationen? Det där blir inte bra alltså. Det blir det inte. Faktiskt. Och ja, vi får väl se vad det tar vägen alltså. Men jag kan inte för mitt liv förstå hur han går med på att göra något sånt där alltså. Och jag kan knappt förstå att liksom det finns sådana tvångsmedel alltså, inte ens i amerikanska stingoperationer av aldrig tidigare skådad natur eller omfattning och storlek då på planeten alltså. Alltså det finns sådana påtryckningsmedel att man kan få någon att göra det där. Det verkar jättekonstigt. Jättekonstigt. Man kan säga så här att möjligheten för att en och annan turkisk medborgare uppfattar Jan Guillou som ett mycket störande moment i tillvaron helt plötsligt. Han ska nog inte semestra i Turkiet. Det ser inte ut så i alla fall. Inte på kort sikt i alla fall, det är helt säkert. Så. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju bortom löjeväckande.
Det är vad det är, helt enkelt. Och när det är bortom löjeveckan, då kan man ju faktiskt konstatera att då blir det ju så av en anledning. Och det blir bara bättre. Och cirklarna sluts. Det konvergerar. Så är det. Och den här måndagen är fantastisk. Årets ekonomipristagare, alltså Ben Bernanke, Douglas Diamond och Phil Dubik, har väsentligt förbättrat vår förståelse av bankernas roll för ekonomin, särskilt vid finanskriser. Det behöver man ju faktiskt inte säga är osant på det viset, men det har ju inte varit, så att säga, i den meningen att de har gjort det liksom... Det verkar inte så, alltså. Det har blivit sämre med förtroende för banken under deras tid, alltså. Det har det blivit. Och det är tydligen bättre då, alltså, att det blir sämre. Jag vet inte riktigt om det där är så bra, faktiskt. Ja, årets ekonomipristagare, alltså. Deras forskning visar bland annat varför det är så viktigt att undvika att banker kollapsar, skriver Kungliga Vetenskapsakademin, som i och med det faktiskt skjuter sig själv åt helvete, alltså. De tog expresshissen söderut, alltså dit vitriolstanken är påtaglig, alltså i pandemonium, själva huvudstaden. Man skulle kanske Stockholm, kanske man skulle säga då, men jag vet inte. Men i alla fall pandemonium säger vi, för att vara lite hovsamma som vanligt. De här gökarnas analyser har fått stor praktisk betydelse för finansmarknadsreglering. Jo, tack då. Och hantering av finanskriser, skriver Kungliga Vetenskapsakademin vidare, och säger väl vad som behövs sägas då i den meningen. Ja, Douglas W. Diamond blir uppringd under presskonferensen. Det kom som en överraskning. Folk säger alltid så, men jag sov väldigt gott innan jag vaknade av samtalet. Diamond får frågan om han har några råd för att förebygga finanskriser. Finansiella kriser blir värre när folk börjar förlora förtroendet för systemets stabilitet då, till exempel att folk börjar, vi kan väl lägga till då, inflika då lite grann, att om till exempel folk börjar förstå, eller människor börjar förstå vad pengar är för någonting, istället för bara för att koncentrera sig och fokusera på vad pengar gör för någonting. Därför vad pengar gör blir en konsekvens av vad pengar är inom en viss given tid, helt enkelt. Tillväxtkravet är vad det är som en konsekvens av räntekomponentens närvaro i det här systemet. Pengar är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, för de som inte hade hört mig säga det förut, men jag vet inte. Det kanske jag har sagt någon gång. Det kommer massa grejer som vi har sagt då någon gång i det här myset. Faktiskt, det är lite speciellt, alltså. Jaha, Ben Bernanke, han var ju chef för amerikanska centralbanken Federal Reserve när finanskrisen bröt ut och blev akut i samband med investmentbanken Lehman Brothers crash 2008. Ihop med regeringen Bush deltog han i flera räddningsaktioner av andra banker för att undvika en kollaps i det internationella finanssystemet. Han skriver också i sin bok The Courage to Act från 2015 att världsekonomin kom mycket nära en kollaps under finanskrisen 7 och 8. Och den i sin tur egentligen berodde på att man hade minskat på kraven på krediter, alltså, eller så att säga, betalningsförmågan, alltså, kreditvärdighetskravet. Och det måste man göra när det blir skuldmättat, alltså. Måste man göra dem där. Och när räntorna går mot noll, det måste börja gå mot noll också. Och det här har ju varit, det håller på en stund. När börjar räntorna sjunka egentligen? Ja, skuldmättat har det ju varit väldigt länge. Så lyckades man då genom skuggbanksystemet och kreditavregleringar och såna här grejer. Man lyckades skjuta upp det här på något vis, alltså. Och sen har man då på senare tid då försökt skapa olika politiska utfall och scenarier som ska täcka då för den här lilla inbyggda mekanismen med att systemet blir skuldmättat. Så man kunde ha tänkt sig skylla på det då. Det har gått så där, alltså. Det har inte blivit så bra. Nej.
Det där är lite speciellt alltså. Men man får som sagt ta det här i delar, och många har ju en idé om att man ska då rädda sina pengar och såna här grejer, och som sagt, det blir nog väldigt svårt alltså, skulle man kunna säga. Det är inte så mycket att göra egentligen, verkligen att vara glad och ledsen för det. Det verkar tjurigt det här alltså, kort sagt. Men meningen är naturligtvis inte att det ska bli kaos och helvete, men ja, vi får väl se hur den här planeringsmodellen ser ut. Men som sagt, om tillgångarna är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, och sen det kanske inte är någon lämplig idé att ha kvar den här typen av strukturer, alltså banker på det viset. Det kan vara så faktiskt, ja. Det där är mycket så. Bernanke uppmärksammas för sin forskning kring den stora ekonomiska krisen på 30-talet alltså. Ja, som förvärras av så kallade bankrusningar där många sparare ville få ut sina pengar samtidigt. Och Diamond och Dybvik så har visat i sin forskning att bankerna är den optimala mellanhanden för att kanalisera sparare till investeringar. Men de visar också hur viktigt förtroendet är för att det system ska fungera, alltså för att systemet ska fungera. Till exempel kan bankkundernas sparande till stor del vara låst i bankens utestående lån, vilket gör att bankerna får stora problem om många kunder samtidigt vill få ut sina besparingar. Och om tillräckligt många tappar förtroende för banken och beslutar att ta ut sina pengar, kan banken kollapsa. Deras forskning har visat att den farliga dynamiken kan förebyggas genom statliga insättningsgarantier och beredskap för nödlån till krisande banker. Alltså, det är då samhället som man ska gå in och täcka upp för det här då alltså. Och samhället består av individerna, medborgarna, individerna alltså, som ska stå för det här då, för att rädda vad de upplever var sina tillgodohavanden, till exempel. Det är bara Sverige som går på det där med att höja räntan, så alla drog en lättande suck när de sänkte räntan sen, ja. Ja, just det. För fick alla behålla sina skulder. Ja. Den lätta finten skulle aldrig gå hem på jorden, nej. Det skulle det inte. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Alltså. Det blir inte så mycket mer tydligt i alla fall, det är helt säkert, när Ben Bernanke får Nobelpris i ekonomi. Ekonomipriset är Alfred Nobels minne, kan man säga också. Nobel, ja. Merchant of Death. Ja, vilken fredsduva egentligen. Ja, det är svenskt, det är svenskt, det är svenskt alltså. Och det här är alltså timing i ordets rätta bemärkelse. Det är en fantastisk början på en vecka naturligtvis, när Ben Bernanke får Nobelpris alltså. Det är ju, ja, det är fantastiskt, helt enkelt. Jaha, och vad ska vi säga? Det är ju mycket som har hållit på väldigt, väldigt länge då. Och mycket av det här bygger ju på då hållhaksbusiness, som vi brukar säga. Att man har påtryckningsmedel, som det här med Jan Guillou till exempel. Det är näppeligen på så vis att det där sker utan påtryckningar. Nej, det gör inte det. Så det verkar föga trovärdigt helt enkelt. Ja. Det måste finnas liksom ett jävla centralarkiv för det där då. Någonstans. Som portionerar ut delar hela tiden. Så man ser till att hålla den här flocken i ordning. Och det är inga som kommer särskilt högt upp då, utan att vara försedda med både stackel och jag vet inte vad. Inte hängslen och livrem då, nej. Och någon måste ju ha mest informationstillgång alltså. Någon måste ju ha det. Någon part. Tänk om det är samma part då som man från många håll då, allt mer direkt men fortfarande lite indirekt, påpekar har en ohemult stark och viktig roll i det här. Det låser fast några stycken, va? Man skulle väl kunna säga så här att, och om man ska börja tjata om Nürnberg och såna här grejer och
Ja, det var väl lite sådär, man pressade väl på där. Det vart ju ingenting av det. Det var ju liksom den här Kalanka-tillställningen det där till slut. Alltså. Och det var ju det med Stella Polaris och allt sånt där. Alltså, man köpslog med båda sidor i världskriget då. Ja. Måste ju ha haft något att komma med då. Man kanske hade satt i det system. Vad kan det vara för system? Vad kan det vara för någon historia där? Ja, de här förklaringarna då vad Boschaffären var för någonting. Det var ju Olsson som har skrivit ändå. Men han glömde ju det med not 53 med Herbert Lyckfett. Det gjorde han ju i Boschutredningen. Det hade han ju med där. Och det här med att Stenbeck skrev på ensam sen. Det hade han ju där. Och att han fick vara i han fick ju betalt för att göra det, och det kan man ju tycka det var för jävligt och alla gnällde på det och så vidare. Men det var väl inte det som var problemet, va? Hur många är det egentligen som har varit nere och tittat i Wallenbergarkivet sådär och letat de delar som inte är extra inlåsta kanske? Ja, det måste ju bero på någonting att man inte torskar. Förutom att deras stillsamma patriotism som PM Nilsson hävdar i Dagens Industri igång att det var det du berodde på, det här med försvarsindustrin, det militärindustriella komplexet och allt det här. Ja, det kan ju vara det i och för sig, men inte helt säkert. Det skulle kunna vara på några andra sätt också faktiskt. Oh. Skulle någon ha kunnat skaffa sig tillgång till det här Wallenbergarkivet kanske? Eller till och med haft ett eget arkiv? Typ CIAs arkiv eller sådär. Va? Mike Pompeo heter han. Ja, oh, oh. Han var CIA-chef, ja. Vad sa han? Ja, just det. Ja, det sa han. Han sa att det där med att det var ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Ja, det kan ju vara på många sätt. Och speciellt om de har en massa så att säga, information om Bush-familjen som landade på Wallenbergs gränsmatta och allt det här. Ja, oh, just det. Just det, så kan det vara också. Ja. Man tänker inte på det alltid kanske, men ibland kan man ju tänka på det. Såna här soliga måndagar nummer 10 på dagen och ja, i oktober 2022. Då kan det vara sån dag. Kan det vara. Det är ju lite speciellt alltså. Ja. Och ja, som sagt, krigsprofitörer tycker någon. Och ja, Donald Trump spelar en viktig roll i mellanårsvalet, säger man nu i SVT. Och det är ju lite kaljäriskt i det här. Det är det ju. Alltså jag kommer militärisk med krigiska ögonbryn. Men det är allt jämnt kaljärisk. Järisk må hända att revyn. Som speglar tidens ansikte nu även gör honör och stramjukt för våldet. Jag rår inte för att jag är ett bedårande barn av min tid alltså. Ja, det är konstigt hur allting går igen i tidens grums som ögel. Ja, man vet ju inte. Kanske hålla ett helt mys på kaljäriska. Ja, den ökända hästen från Troja tas nämligen upp i den här artikeln. Och man skriver så här då i SVT. Och ja, många är beroende av hans stöd. Han har som en trojansk häst tagit över det republikanska partiet. Och vill man ha hans väljares stöd, ja, och man vill ha hans väljares stöd. Det är därför många är beredda att kompromissa med vad man tycker, säger någon som heter Utterström i SVTs morgonstudio. Utterström och så i tv-sammanhang, Sveriges Radio. Det har vi hört förut alltså. Vi känner igen det namnet. Jag sa så mormor som Göran Persson. Det har vi provat för. Det gick inte så bra. Men hon sa inte så. Hon sa någonting syrligare kanske. Eller definitivt. Sådär. Ja. Och ja, den ökända hästen från Troja är ju naturligtvis vad den är i det här sammanhanget. Och Sverige är ju vad det är. Och inte minst när det gäller det här med försvarsbeslut. Vi ska inte tala om Bofors och Krupp. Nej. Det var inte mer när som krutet fanns upp. Så är det ju. Missnöjet jäser nu i försvaret.
och Norrköpings tidningar med hela redaktionen står och ja, oj, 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 nu är det hemskt alltså. Det är det nya systemet som tvingar hundratals officerare att gå ner i grad. Många ser det som en ren förolämpning och väljer att säga upp sig. Nu kräver officersförbundet ett stopp för processen. Henrik, som av säkerhetsskäl intervjuas anonymt, motsätter sig det han upplever som en degradering och överväger att efter mer än 30 år i bolaget hos firman som anställd lämna Försvarsmakten för en civil karriär. Måste vara finnas massor med år kvar på den då. Ja. Bara på hans regemente har ett tiotal redan slutat. Ja, det där är ju liksom, prestigen är ju en viktig grej för en soldat naturligtvis. Det är därför de ska vara soldater. Det är ju viktigt. En person satt på en helt unik kompetens. Två till är på väg att försvinna. De får jobb i försvarsindustrin direkt. Ja, som jag sagt, det är ju jättepraktiskt om det är så. Mm. Vad bra liksom. Men en horskylt kanske man skulle ha till och med. En namnbricka som det står luder på eller så. Köpetös, som Sofia brukar säga. Ja, till exempel. Det är ju mycket speciellt alltså. Själv har han ett jobberbjudande som man överväger att ta. Det skulle innebära en löneförhöjning på 40% alltså. Det är ju fantastiskt. Ja, införda så kallade trebefälssystemet innebär att officerare med kaptensgrad eller lägre som är utbildade i det äldre NBO-systemet antingen ska kompetensutvecklas mot en högre officersgrad eller byta grad till en specialistofficersgrad. I Henriks fall innebär det att han går från kapten till en lägre grad än fanjunkare. Och även om den korrekta termen är byte av personalkategori talar många om degradering och upplever att deras kompetens och det som de har strävat efter inte värdesätts alltså. Ja, har de strävat efter högre grad? Det vet jag inte vad det gör för nytta för försvaret egentligen eller försvarsförmågan för landet. Men jag kanske har missförstått det där på något vis. Ja, han jämför med om en sjuksköterska som har högskoleutbildning får veta att hon från och med måndag är undersköterska. Jaha, det här är personer som har slitit för att först bli löjtnant och sedan kapten, säger officersförbundets Lars Fresker när han ska förklara varför frågan om så kallad omgalonering är så infekterad och känslig. Ett antal personer har frivilligt gått med på att byta grad, men officersförbundet bedömer att runt 300 personer motsätter sig. Det innebär 300 MBL-förhandlingar, först lokalt, sen centralt, och några av dem kommer troligen att gå vidare till arbetsdomstolen, säger Lars Fresker. Förhandlingarna riskerar att bli en tidskrävande process och nu begär officersförbundet att Försvarsmakten drar i bromsen. Nu måste man stoppa den tvingande omgaloneringen i och med omvärldsläget och det eventuella NATO-medlemskapet känns som helt fel att lägga tid och resurser på det här alltså. Dessutom handlar det om trovärdighet för de som redan är specialistofficerare. Men Försvarsmakten kommer inte att stoppa processen, säger Johnny Lindfors som är förbandsproduktionschef och den som ansvarar för trebefälssystemet. Att ett antal fall beräknas gå till MBL-förhandlingar är en del av processen. Om man i något fall väljer att driva det till arbetsdomstolen så är vi beredda att ta den prövningen också, även om jag hoppas att vi inte ska behöva komma dit. Officersförbundet vänder sig inte mot själva införandet av trebefälssystemet men anser att förarbetet varit dåligt. Det finns fortfarande frågetecken till lön och karriärutveckling som skapar oro bland medlemmarna. Försvarsmakten, ja, har också varit dålig på att förklara nyttan med omgalonering, anser officersförbundet. Ja, många av de berörda kommer ha exakt samma befattning och göra samma sak. Alla behövs, alltså jag tjena. Ja, men om det här är liksom en internationell grej då, och vi ska gå med i något, ska vi ha ett eget litet system kanske då, inom ramen för systemet, som vi alltid brukar ha. Är det praktiskt? Mm, eller? Det kanske inte är så praktiskt, nej. Det kanske man ska skita i helt enkelt. Mm. Man kan väl säga att alltså, om generalister är generalister och specialister är specialister, då är det väl kanske så. Och det är inte alldeles säkert att specialister är de som ska skattas högst för sin presumtiva förmåga att leda i generella termer. Det tror inte jag på faktiskt. Det verkar ju jättekonstigt alltså. Mm. Men varför gjorde vi så här? Nu har vi massa specialister högst upp. Det verkar ju inte så bra. Hur kom det sig? Hur kom det att säga? Mm. Man kan säga att det är märkligt helt enkelt. Det är märkligt. Det är det.
Man kan säga att neuromuskulär intelligens, det är ingen paradnämn i de där sammanhangen. Nej, nej, det är det inte. Faktiskt alltså. Mm. Det där är ju lite speciellt, får man nästan säga. Ja. Som sagt, officersförbundet har ingen riktig koll på hur många som har slutat då på grund av trebefälssystemet. Och det kvittar, anses Lars Fresker. Alltså, vi har redan brist på yrkesofficerare. Vi behöver varenda en alltså. Ja, Johnny Lindfors håller med om det. Så är det, alla behövs. Det enda jag kan hoppas på att vi faktiskt erbjuder en så bra utveckling att man kan komma förbi de här känslomässiga skälen. Och jag har väldigt stor förståelse för det här. Alltså. Men man kanske ska se möjligheterna också. Där är det upp till bevis för oss som arbetsgivare. Jag känner mig trygg med att påstå att det kommer att bli bättre. Det kommer definitivt inte att bli sämre. Nej, det verkar väl svårt att tro att det ska bli det. Hur skulle det gå till? Det får man fråga sig. Men frågan är ju det här, vad det ska bli av det här för någonting alltså. Mm. Faktiskt. Mm. Ja, krigets krav, det är ju vad det är då alltså. Faktiskt, det är någonting man ska tänka på. Och ja, det man också kan tänka på, som de flesta tänker på idag, det är att dieselpriset tycker bli högt igen. Mm. Det är högre än någonsin, sägs det, till och med. Mm. De där 17 kronorna var lite löjeväckande. Vi är snart uppe i det dubbla. Ja, vad ska jag säga? Aj, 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 aj. Ja, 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 ja. Jaha. Och en rysk missil har träffat tyska konsulatet i Kiev. Kan, har det någon som håller på och fifflar här nu också? Kan det finnas sånt inblandat då? Mm, kan ni göra det? Jag vet inte, faktiskt. Eller tar man tillfället i akt, kanske? Från annat håll? Jag vet inte, för det ska vara så. Alltså. Ja, och så drogs nätet åt kring mutmisstänkte vdn i Sundsvall. Det handlar naturligtvis om Skifu. Och det här är mycket speciellt, får man säga. Det finns ett klipp i den där och man får en känsla av när man läser texten i Sundsvalls tidning då. Jag har delat den länken också, att det här verkar ha varit i säcken. Det känns lite geofensat, va? Skulle man säga. Och den här liran där då, spenslig, nervös typ alltså, som sitter och ska förklara det här och så. Mm. Man ställde ju bara frågor som man hade svaren på. Ja, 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 det hade man ju. Mm. Ja, det är klart, har man geofensat det här så är det klart att... Men det var 3 åtalade alltså. Kan det vara en del av någonting som kommer? Kan det vara en etablering av en grund på något vis? Om man utarbetar ett system för det här kanske? Mm. Jag vet inte. Jag vet inte. Vi får väl se helt enkelt. Jaha, och en knähund är vad det är, och respekt är något som måste förtjänas. Vi pratar naturligtvis om Andreas Cervenka idag, som undrar lite försynt, och vem pratar med barnen om Skuldberget? Och är det ett antal som tycker att det här är en ganska bra historia? Det tycker inte, jag tycker den är helt värdelös, och jag har ställt frågan till honom, varför inte säga som det är istället rakt ut? Och jag har sagt, det finns ett YouTube-klipp med det där, och det är bara att söka på mitt namn och hans namn så hittar ni det. Alltså. Mm. Och det handlar om grindväkteri som man ägnar sig åt. Ja, vad ska man säga? Att bortse från principvärde på betalningsmedel helt och fullt sådär, och att det utgörs av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, det är ju liksom bara pinsamt i det här läget. När Ben Bernanke får Nobelpriset i det här. Och hela det här bankprosan och de här litanierna är ju liksom uppe för vad det är. Det är ju ingen som tror, alltså man tror ju inte ens, nu har man till och med från Svenska Riksbankens sida sagt då att ja, det här med Philips-kurvorna alltså, inflation verkar inte vara riktigt vad vi trodde det var för 20 år sedan, och vi har ju inte bytt uppfattning där. Nej. Men det är lite grann som den här domare Strängberg i Det blåser på månen, va? Mm. Erik Linklater där. Ja. Oh. Det här med inte byta åsikt, liksom, lukta fisk lång väg alltså. Och Dina och Dorinda stoppar ruttna fiskar bakom elementet och sådana grejer. Mm.
Det här var ju speciellt. Alltså. En bra saga. Kanske fler vuxna borde läsa också. Men vet jag inte. Det grävde tunnlar på slut också, va? Ja, just det, det gjorde de också. Ja. Ah, brittiska ingenjörskåren tror jag. Fick utgöra kuliss för det. Ja. Där ser man, där ser man. Jaha, vetskapen om att de vuxna gjort bort sig ingår numera som en integrerad del av barns uppväxt. Orden klimatförändringar och hållbarhet är inskrivna i läroplanen för den svenska grundskolan. Dagens unga är också smärtsamt medvetna om att väldigt lite görs åt problemet. Tvärtom bidrar ju bara politikerna till den globala uppvärmningen med sina allvarstyngda tal på ändlösa klimatkonferenser som ett läckande bullshit stream 2 som fyller atmosfären med tomma floskler. Om klimathotet var det enda som generationerna födda runt andra världskrig och framåt ställt till med, så vore det mycket illa. Men det är inte det enda de har ställt till med faktiskt. Klimatfrågan handlar om att människan intecknar jordens framtid genom att överkonsumera naturresurser parallellt, men inte utan samband, har motsvarande beteende präglat ekonomin. Konceptet lån innebär att omvandla framtida penningströmmar, ränta, till kapital som kan användas redan idag. Det här får man ju säga så där är liksom en glidning som, ja, är ju liksom vad man ska säga, lite undligt med hänsyn taget att det kommer ju ut väldigt lite kapital ifrån en bank utan att vara försedda med just den här lilla detaljen ränta. Alltså det dräller ju inte ut. Och då naturligtvis sanna entusiaster för det här systemet. De säger ju liksom att det är bankerna som de konsumerar ju upp de här pengarna rakt av. Alltså. Mm. Det gör de. De gör inte alls historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer och en allt mer fallande kreditvärdighet och en löptid på skulderna som närmar sig oändligheten. Amorteringsfritt alltså. Mm. Ja, men så är det ju. Det är ju så det är. Jaha, men då vet inte jag vad han snackar om. Är han lite dum i huvudet eller är han åtsagd? Det får man väl gissa lite grann kanske, något, jag vet inte. Det är ju, ja, inga nyheter i och för sig då. Och i alla fall oerhört smidigt, inte minst eftersom i den moderna ekonomin inte krävs mer än en bankmans enkla tryckningar på ett tangentbord för att ordna fram resurserna. Först en parentes. Att ta upp ämnet skulder är förknippat med viss risk alltså. Och det är sant, det är det. I det här. Men han tar inte upp skulderna på det sätt som sig bör. Alltså det är ingen som förstår att, så att säga, systemet kan bli skuldmättad som en konsekvens av det Andreas Cervenka förmedlar i det här. Och jag säger det ytterligare en gång i det här. Alltså därför att många tycker det här var ett steg i rätt riktning. Det är det inte. Det är på något vis så att man tror att de här bankerna i sig själva har en inneboende hållbar funktion. Alltså, men den har överutnyttjats lite grann här och nu. Mm. Och den här vinstmaximeringen som de bedriver då, alltså motivet alltså, som till och med står i den svenska aktiebolagslagen att man måste ägna sig åt. Jag vet inte exakt hur det här ska kunna liksom bli någonting annat än vad det här har blivit. Det har aldrig någonsin kunnat bli någonting annat. Om man får vara lite som milt uttryckt saktfärdig för att hålla sig med en retorik som han gör i det här alltså. Ja, och som sagt en viss risk. Länge stämplades de som varnar för en allt för högt belånad världsekonomi som ett slags krösamajor, gone dark, depressiva figurer, svåra att ta på allvar. Och vem som är galjonsfiguren i det sammanhanget, det har ni väl hyfsat klart för er åtminstone då. Och som sagt, det kan han väl få lite poäng för i alla fall, det är ju åtminstone sant. Först en parentes alltså, var det. Mm. Parentes då, det är inte så viktigt alltså. Det där med att jag blir kallad för en och annan, det spelar kanske ingen stor roll för mig, men ja, att folk har förstått varför det här inte är särskilt lämpligt, att det här är för samhället direkt förkastligt, det är en annan sak. Han skiter liksom i själva mekaniken i det här, och det är inte så bra tycker jag. Och
Och på senare tid har det till och med uppstått skojiga teorier om ett land egentligen kan låna hur mycket som helst. Som en räkfrossa in, ända in i evigheten. Men han kanske ska ta det här delar, jag vet inte faktiskt vad, hur de har tänkt sig. En vuxen variant av det som man hos små barn brukar kalla för magisk tänkande. Det är det där som ger Nobelpris då för Ben Bernanke skulle man kunna säga. Man kan säga att Cervenka och Bernanke inte har så mycket med varandra att göra. Ändå är det samma dag. Det här. Det är lite udda kanske. Och jag vet inte, det var inte samma tidning kanske. Det var Svenska Dagbladet med samma ägare till tidningarna. Är inte det konstigt? Man kan ju tycka det här lite sådär. Mm. Det enda som teoretiskt skulle kunna förstöra festen enligt den här nya läran då, är hög inflation, attans. Okej. Okay. Det blir ingen skuld. Det kan inte bli skuldmättad. Den här räntan, det finns en oändligt stor möjlighet. Alltså, det går att ha hur stor finansiell belastning som helst på den reala ekonomin utan att den reala ekonomin tar skada. Det är ju det han säger då. Eller underlåter. Han säger ju inte det, men det ligger ju implicit i budskapet alltså. Frågan är om det kan vara så. Frågan är då omedelbart, är han helt jävla dum i huvudet eller? Vad är problemet? Som sagt, vi vet inte riktigt vad han befinner sig i det här. Och vad han måste säga i tid. Men för, om man tittar på det här klippet med mig och honom då, det jag pratar med honom. Och jag frågar liksom, blir tjur på redaktionen om du säger som det är istället? Det är liksom ingen idé att hålla på och chatta om det här längre. Det är ju länge sedan, nu är många år sedan. Det vill jag inte svara undvikande. Du måste ju ta upp det här, du måste säga som det är. Det går inte bara att hålla på finansiell ingenjörskonst och omskrivet då sätta hur stor finansiell belastning som helst på real ekonomi. Den går omkull, det går sönder, alltihopa. Mm. Jag får väl skriva om det eller någon drar till där, någon svepande grej där. Mm. Har det hänt något? Nej men titta, nu är vi här. Så här många år, det var 17 kanske, eller 5 år sedan. Eller något sånt där. Och han har kommit, vadå? 3 steg bakåt. Hur fan gick det här till egentligen? Men som sagt, det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet har hållit på länge. Länge, länge. Mm. Vi kommer tillbaka till Christopher Steele, vi kommer tillbaka till Brookings Institute där Robert Kagan jobbar, där Carl Bildt brukar husera då och till och från. Robert Kagan gift med Victoria Nudelman egentligen, men Nuland numera. Biträdande amerikansk utrikesminister, det var hon, fuck EU där alltså. 2009, Christopher Steele. Oj. Att han blev en sån här osedvanligt pålitligt vittne liksom. Sådär. Jaja. Jaja, vi får väl se alltså. Helt enkelt. Ja, orsaken är att problemet med för mycket skulder inte sett ut som ett problem är förstås att räntan under lång tid var så låg. Den epoken är över. Okej. Okay. Ja. Så höjer man räntan så blir det mycket bättre alltså. Vi har ett problem med betalningarna på räntan. Okej. Okay. Så vi höjer räntan så minskar problemet. Va? Men det kanske är så. Ja, det är över nu med det där, säger han i alla fall. Och det kan man säga, det är det. Men det beror inte på det, alltså att man måste höja räntan. Nej, det beror inte på det. Det beror på att betalningsförmågan fallerar, havererar, går bort. Slut, zipp. Borta. Sådär. Mm. Det är inte svårare än så. Ja, efter finanskrisen 8, det är den där som Bernanke samma dag nu är inom samma tidningskoncern skulle man kunna säga, får ett Nobelpris alltså. Då skrev han så här då, efter den här 8 då så pratades om att världen drabbas av en skuldkris. Denna försvann aldrig utan bara har tillbringat ett drygt decennium med att göra armhävningar i rummet intill och nu är den tillbaka i toppform. Okej. Okay. Så vänta nu, det är en skuldkris. Men vad kan det vara för någonting då? Skuldkris, det är ett populärt uttryck. Det kan ju vara
en av två saker i alla fall, om det är en skuldkris. Det kan antingen vara för mycket skulder eller för lite skulder faktiskt då. Det är det andra, det är de två sakerna. Det blir ju det ena eller det andra, va? Mm. Och undrar vilka det kan vara det handlar om. Det är alltså för mycket skulder. Okej. Okay. Och vad blir problemet då då? Med de här skulderna. Vad är problemet egentligen med de här skulderna? Varför går de inte att försörja? Nej, vad kan det bero på? Hur kommer det sig? Varför tar man inte den vägen där skulderna kan försörjas liksom? Om det finns en sån väg. Eller gör det inte det kanske möjligen inte? Nej, varför då? Varför inte någon sagt något då? Ja, det här är ju helt efterblivet alltså. Men ändå, vi får fortsätta med det här. Och den är tillbaka i toppform i alla fall nu enligt Cervenka. År 2000 uppgick de samlade skulderna i världen privata och offentliga till 84 000 miljarder dollar. 2008 var de 173 000 miljarder dollar och 2022 har de passerat 305 miljarder dollar enligt Institute of International Finance. Det motsvarar en dubbling per världsmedborgare på lite mer än 20 år. Cirka då, eller från 140 000 kronor till 380 000 kronor per skaft då. Denna lånemani har dessutom varit ganska ineffektivt. Då. De 132 000 miljarder dollar som skulderna har växt med sedan 8 då har bara resulterat i en aning ökning av världens BNP med 32 000 miljarder dollar. Och då, vad tar de här pengarna vägen egentligen då, då? I det här? De verkar inte gå ut i den produktiva ekonomin, de verkar gå någon annanstans. Det verkar ha varit någon form av finansiell tillgångsprisinflation kanske. Var tar pengarna vägen? Vem tar pengarna? Den som skapar pengarna kanske, kan det vara det? Kan det vara det som är grejen? Att själva betalningsmedlet i sig är skulder som är behäftade med en kostnad av ränta för sin existens i cirkulation. Kan det vara det? Kan det vara ett problem? Är det här bättre av honom i det här läget? Jag är inte säker på det alltså. Men å andra sidan ska jag inte säga att jag vet hur det är. Därför att det kan ju vara ett problem för att folk har en kärlek till pengar, och speciellt i det här landet, som är nog större än vad de har älskat någonting annat tidigare i människans historia här. Det tror jag. De säljer sina barn lätt för pengar. Lätt. Så illa är det. Moral. Det känslomässiga kompass vi orienterar oss efter. Där sitter pengarna. Där hjärtat sitter. Mm. Eller tvärtom. I plånbokssammanhang. Ja, det är ju lite konstigt alltså. Faktiskt, siffrorna är så stora att de känns abstrakta. Men de kommer få verkliga konsekvenser. I USA, där statsskulden nyligen gick över 31 000 miljarder dollar, spår kongressens budgetkontor att statens årliga räntekostnader passerar utgifterna för det federala sjukförsäkringssystemet Medicaid redan 2025 och försvarsbudgeten 2029. När valutasamarbetet EMU höll på att implodera 11 var den genomsnittliga statsskulden i euroområdet 88% av BNP. Idag är den 103% enligt Bank of International Settlements vis. Alltså. Visserligen gör den höga inflationen att skulderna nu minskar i förhållande till ekonomins storlek. Jesus jävla Christ alltså. Skulderna minskar, de amorteras av alltså. Det är det jag menar. Jaha. Mm. Du, penningmängden krymper alltså. Mm. Deflation. Mm. Men han säger ju att det är inflation. Då ökar ju penningmängden. Det kan inte bestämma sig någon gång. Ja, men om skulderna minskar och pengarna är skulder, då måste det ju vara deflation. Då försvinner det ju ut någonting någonstans. Vad tar det vägen? Ja, det kan ju vara amorteringar då. Bankernas balansräkningar krymper, gör de. Han säger ju att de ökar. Fordringsmassan ökar ju. Det är bankerna som har de här pengarna, fordringarna. Men vad bestämmer han sig inte för? Liksom, jag vet inte. Har han pundat för mycket? Eller vad fan är frågan om? Ja. Oj, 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 oj. Och det blir bara bättre alltså. Så det måste man ju säga. Alltså. Visserligen gör den höga inflationen alltså att skulderna minskar i förhållande till ekonomins storlek. Men det är en klen tröst när ränteutgifterna drar iväg. Ja, men ränteutgifterna verkar liksom öka, säger han samtidigt. Jag vet inte, det är inte rätt i det han säger.
Det är motsägelse på motsägelse på motsägelse, och det kan jag väl ge de som säger att det här var en bra artikel. Visst, det går inte att missa det här nu alltså. Bernanke får Nobelpris för de här och grejerna också. Som Cervenka verkar så där lagom nöjd alltså. Inte missnöjd, inte missnöjd, men ja, ni ser ju själva alltså. Att ett stort land med egen valuta kan förlora marknadens förtroende fick Storbritannien erfara nyligen när den nya regeringen föreslog massiva skattesänkningar som skulle få skuldberget att växa ytterligare, fick det räntorna att rusa och pund att falla. Centralbanken Bank of England då fick panikartat kliva in och stödköpa, ett kvitto på hur skört det finansiella systemet är. Jesus fucking Christ, alltså Andreas Cervenka. Även i Sverige väntar ett uppvaknande. Här var statsskuld låg, vilket sittande finansminister aldrig missar att påpeka, men den privata skuldsättningen i hushåll och företag är den tredje högsta i världen enligt BIS. Det handlar om i runda slängar 15 000 miljarder kronor. En inte obetydlig andel av dessa lån är kopplade till priset på fastigheter vars höga värderingar har det tyvärr visat sig under 2022 delvis bestått av luft. Alltså jaha, finansiell tillgångsprisinflation alltså. Det var som fan. Alltså det här är vad ska jag säga, lite skrämmande faktiskt. Att det ska behöva, inte det där alltså, det som han håller på med, det är bara att plocka ner liksom. Det är inget skrämmande alls, men att det bedöms vara det opinionsbildningsmässigt mottagliga klimat som man bedömer nu alltså, där det här är någonting som fan alltså, det är inte lyckat alls. Vi har en bra väg att gå och vi gör det tillsammans, och vi gör det bättre än någon annan på den här planeten. Men det kan ju bero på att vi börjar från ett rimligt, eller så att säga, relativt sett rätt lågt utgångsläge. Så här, det är ju inte så, det är väl ungefär som Bertil Ternet, sedermera informationschef på SAS och hovet och såna här grejer då. Men en gång sa till mig när han var chef för Kaddes då, så sa han så här, du kan i alla fall, när du kommer till Halmstad kan du i alla fall inte briljera och komma i tid. Genom att komma i tid till lektionerna. Nej, men Bertil höll jag på att säga, men jag vet inte om det är mitt eller skolans problem att ingen kommer i tid utom jag. Jag vet inte. Nej, men lite så. Ja. Kort sagt, det här är ett snack som förr eller senare måste tas. Jo, ungar, ni vet det här med klimatet, men det var en annan grej också. Alltså. Eller vi närmare eftertanke, den pucken kan väl skolan ta. Alla bekymmer som vi har, som vi med varm hand överlåtit till barnen att lösa snyggt och samlade in i en PowerPoint-presentation. Viktigt meddelande från vuxenvärlden, snart i en läroplan nära dig. Alltså, det här är ingen som vill ta i. Alltså, det finns inga föräldrar som vill erkänna att de är grundlurade. Och det får man väl säga, tacksamt nog, det, att ha hållit på så här länge, så har jag aldrig haft barn en enda minut utan att ha varit på spår så att säga. Och det är så här efteråt jag blir tacksam för, det måste jag säga. Även om det är en jävla lång tid då naturligtvis, men ändå, bra. Och den svenska befolkningen bedöms alltså snarka i godan ro i de här sammanhangen. Och det är kanske inte det enda så att säga där det snarkas en hel del. Och en hemlig lista avgör hur elen stängs av i vinter alltså. Och om det blir elbrist då. Och det här är ju sånt som i alla fall kan inte folk skita i på det sättet. Det är bara så alltså. Och risken för att vissa elkunder måste kopplas bort i vinter ökar då enligt Svenska Kraftnät. Erik Ek, strateg på Svenska Kraftnät, berättar att vanliga fall brukar vår egen kraftproduktion vara otillräcklig under 36 timmar per år, men hittills har aldrig några elkunder behövt kopplas bort. Alltså nu när kärnkraftverket Ringhals 4 fått förlängt stopp, så ökar beroendet av import. Alltså, skulle Ringhals 4 bortkopplat hela vintern, skulle det bli cirka 150 timmar man måste importera el då. Och om Sverige inte får tillräckligt med import, finns det en risk att förbrukningen måste minskas alltså med tvång genom bortkoppling av vissa abonnenter under några timmar. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Ring klocka ring kanske. Det är tid att säga det nu, känns det som. Ring klocka ring alltså. Eller god morgon, här är vår frukostklubb, god morgon, Sigfish. Ja, till och med det alltså, ja. Ja,
Men man får inte stirra sig blind på det här systemet för styrel. Alltså. Det här är någonting som aldrig har testats. Alltså. Och det är länsstyrelser och kommuner som har prioritering då, eller ansvar för prioritering i vårt fall och planering av verksamhet som finns i deras område. Till sist är det länsstyrelsen som sammanställer listorna som är sekretessbelagda. Och det kan vara både offentliga verksamheter och sjukhus och så vidare, privata, som stora distributionscentraler för livsmedel som finns i Skåne. Alltså. Och ja... Det är ju klart att det där är ju lite speciellt alltså. Och det här kan ju ja, bli jättekonstigt alltså. Men problemet i de här sammanhangen lite grann då, det här med prioriteringslistorna där, det är ju ett problem liksom med det i så mått då, alltså att ja, det finns liksom inga sådana riktigt och inte fastställda i vilken ordning på det. Vad är liksom prioriteringslistorna? Vem föredrar vad här? Kommer någon stänga av det egna husets el om det är så alltså? Eller grannens kanske? Eller mammans? Eller vad liksom? Ja... Det där är ju liksom... För kommunerna kan det vara knepigt med de här prioriteringarna alltså. Vi tittar på vilka verksamheter som finns i kommunen och lämnar in våra listor i länsstyrelsen, säger Per-Erik Ebbestål, hållbarhets- och trygghetsdirektör på Malmö stad. Kruxet är bara att kommunerna inte känner till allt. Vid Skånes sammankomst om elen på tisdagen så deltog 30 myndigheter, men det finns betydligt fler som teoretiskt skulle kunna vara berörda, berättar han. Alltså. Och det är mycket troligt att det finns verksamheter som kommunerna inte känner till. Alltså. Och ja, kommunerna kan ju också se lite olika på hur samhällsviktiga verksamheter, som till exempel förskolor. Och det finns ingen definition på vad som är samhällsviktig verksamhet. Och i Skåne finns det 33 kommuner. De har ingen aning. Vad är det här för någonting egentligen? Men måste ju Myndigheten för samhällsskydd och beredskap måste ha koll på det här. Har de inte det? Och varför har de inte det i så fall? De är och knullar i Bangkok. Aha. Men man måste ändå säga, det måste varit... Det här kan ju inte komma som en överraskning, kan man ju tycka. Det måste ju vara liksom ett case. Allting kan ju inte vara när jag sa att det skulle bli skuldmättat då 2013 skrev till Riksbanken och så de hänvisat det, eller jag skrev till MSB och sa att de måste ha någonting i det här och MSB vill inte höra talas, men de skickade till Riksbanken och Riksbanken vågade inte ens svara ampert, utan de svarade liksom, ja, de prognostiserar inte det utfallet helt enkelt. Nej. Ja, men det är ändå lång tid alltså, nu är det 22 alltså, det är 9 år sedan då. Man skulle ju kunna tänka sig att en lite bättre situation hade vi nog kunnat haft om man hade tagit tag i den saken. Problemet är naturligtvis det att det är rötan, det är den djupa staten, det är den institutionaliserade korruptionen som ställer till alltihopa. Det är därför. Man har inte kunnat göra på det, för den valmöjligheten har aldrig funnits. Whatsoever. Man måste röka ut den här skiten och man måste göra det globalt. Det finns inget annat sätt. Det är bara det. Punkt. Jävla slut alltså. Och ja, man konstaterar att det är lite rörigt med många inblandade och många olika intressen från Malmö stads sida i förhoppning att man lyckas spara så mycket att man slipper bry sig om det här uttaget, den här bortkopplingsfrågan. Och sparar vi 2% el så minskar den risken flera gånger, förklarar Erik Ek då. Och ja, vad ska man säga? Ja, om elen ändå behöver kopplas bort till elnätsbolagen som till sist trycker på knappen alltså. Och Peter Hjalmar, regionchef på Eon, som har en stor del av elnäten i Skåne, berättar att uppdraget då kommer från Svenska Kraftnät som talar om hur mycket som måste tas bort. Alltså, vi väljer inte vilka elnät vi kopplar, vi utgår från listorna från länsstyrelsen, säger han så här. Och det här är någonting som hänger i luften och det kommer inte alls kunna utnyttjas för att skapa opinion. Alltså. Och därför har vi fått de här fina nya elmätarna som kan stängas av då. Mm. Är inte det perfekt? Ja, det är folkbildning alltså. Boys and girls and other phenoms. Jaha, och på tal om utan el så var hela Bornholm utan el. Och ja, man trodde det var sjökabel, men det var det absolut inte. Utan det var någon lokal historia, en transformatorstation där som hade gjort någonting konstigt. Ja, jag vet inte. Det verkar ju märkligt det här alltså.
att det kan bli så här tokigt. Och styrningen, skickar man ut någon till Bornholm, men hade man liksom ett team där som var på hugget liksom, eller vad är konstigt? Jag vet inte. Mm. Det där är ju lite speciellt faktiskt. Och det här är ju nära den här Nord Stream Pipeline alltså. Ja. Det är ju märkligt. Och då, man säger då i andra medier att det var liksom nära någon kabel där. Och, jag vet inte. Ja, som sagt. Och i de lättkränktas rike är Erdogan kung. Alltså det handlar om det här satirprogrammet Herr Talman. Och man kan väl säga så här, svensk humor har väl nu tagit sig till nivå som... det är inte nödvändigtvis helt säkert att dagens ståuppare finns kvar en sådär en, ja, säga 90 år framåt i befolkningens medvetenhet. Om vi tar Carl Gerhard till exempel sådär, och så en kuplettmakare. Jag tror inte riktigt det blir så, men jag kan ha fel. Det kan jag absolut ha alltså. Och ja, vi får väl se vad det blir alltså. Och det här med parodi från bunkerscenen i filmen Undergången, Hitler och Tredje rikets fall, där Hitler får dra sig i utrop sina medarbetare, och det är jätteroligt alltså. Och statsministern jämförs med Hitler, och jag vet inte, Ulf Krist, det här är överlag liksom i det här, är det klart man ska kunna skoja om sådana här grejer, men är det liksom av vilken, är det ett självändamål det alltså? Och Recep Tayyip Erdogan, han tycker ju inte att det här är roligt, alltså med kurdiska komikern Kadir Meral som driver med Erdogan. Och det här blir rört upp en mindre diplomatisk kris som naturligtvis lägger sig direkt då när Jan Guillou sätter igång istället då. Va? Och då lär inte den här förra historien vara så där mycket att bråka om alltså. Nej. Och jag är ändå faktiskt då någonstans där, vad vill säga, 13-14 kanske. 15 kanske. Jag vet inte. Men någonstans där. Då var jag ju så här lagom entusiastisk till hur han höll på. Men det var ju innan de här statskuppsförsöken och såna här grejer alltså. Det var lite för otydligt för att synas riktigt klart, tyckte jag. Han fick gå på den dåliga sidan då. Men det är ju inte så mycket att diskutera om numera alltså. Och 2016 dömdes en läkare för att ha jämfört Erdogan med figuren Gollum i Sagan om ringen-filmerna på sin Facebook-sida. Ett år senare friades läkaren, men den omständliga processen med sina inkallade tolkenexperter säger något om hur långt Erdogans ego sträcker sig. Ja, eller hur mycket det här måste belysas, vad medierna håller på med i de här sammanhangen. Ja, rent ut sagt så tror jag faktiskt att Recep Tayyip Erdogan skiter höger fan i vad de här jävla medierna ägnar sig åt. Men de här utspelen måste göras för att människor ska se, få en bild, en känsla, reagera, reflektera. Reflexiv kontroll. Kom igen nu. Ja, nu hänger det svenska NATO-medlemskapet alltså på den turkiske presidentens lynniga sinne. Och jag vet inte om det är pinsamt bortom, jag vet inte vad, men någonting ditåt i alla fall. Det är ingen anledning till att hålla igen med satiren under den känsliga förhandlingsperioden. Tvärtom, Ösboba, vi skickar ut Janne med hattnummer, jag vet, han var ute och åkte militärbåt en gång. Och någon till mig närstående släkting, såg en pressändning, så låg en skeppsgång och blev förbannad förstås, oftast sådär alltså. Frågade liksom, vad fan har Janne Guillou varit här och tappa, han var på båten då, har Janne Guillou varit här och tappa sydvästen? Ja. Ja, och Janne Guillou tränade ju på den tiden också. Som någon sa, han har jävla bra bänkpress liksom. Ja, men det, man får ju skoja om honom, men det är okej, okay. Han gillar ju sånt. Det är helt okej. Okay. Så man kör lite med honom också. Ja. När han kikar upp över skoskaften. Det är okej. Okay.
Ja, ja. Men det måste man väl acceptera om man håller på som han gör. Är det inte så? Mm. Jag tror det. Faktiskt. Mm. I det lättkränktas rike är Erdogan en kung alltså. Ja, det är som sagt alltså felaktiga premisser för skämt, ja, det var det. Mm. Och som sagt, det här med Skifu och Sundsvall alltså, Kalkutta. Mm. Ja, det är ju som sagt, kommunala skrivs tidigare vd åtalas för grovt mutbrott. Vad blir av det här så? Vad konstigt, en sak jag faktiskt funderar på alltså. Att inte Deripaska inblandade det där alltså. Han har ju varit med en bra stund alltså. Mm. Det har han ju. Det där är lite undligt alltså. Har han verkligen inte lyckats muta den här alltså? Mm. Han är ju lyckats... Ja, och skrivs där alltså. Det håller på överallt. Det är ju bara sådana gangsteraffärer alltså. Allt ifrån ja, stugbyar i fjällen till gud vet vad alltså. Mm. Ja, det där är ju lite kul. Eller speciellt. Ja. Och som sagt, centrala Kiev blev påslaget nu. Och frågan är hur mycket som är vad av det här. En sak vet man i alla fall, att om då ukrainarna passar på att skjuta på sig själva då, eller på sin civilbefolkning då företrädesvis, så kan man väl säga så här att telekrigföringen på platsen kan vi nog utgå ifrån är tämligen omfattande, för att inte säga fullkomlig. Det är inte mycket som inte registreras alltså och dokumenteras i det här. Det kan vi utgå ifrån. Mm. Och folks, eller så att säga, kinetisk militär verksamhet inkluderar naturligtvis artilleriinsatser och sådär. Det är ju bara vad det är nu i det här. Mm. Och ja, fantastiskt eller inte så kanske. Och det här är ju då en konsekvens av den här bron då som man brände av. Men den är igång igen, så det verkar vara som man ändå hade någon form av förberedelse i det här. Ja, man vet ju inte alltså. Jaha, och i dagens PS idag, jättehål i den globala ekonomin, krismöte i USA alltså. Och det där är ju då väldigt konstigt alltså, tycker många. Eller också ser det inte ett dugg konstigt alltså. Och det är inte så att man behöver låna för att betala räntorna i det här systemet nu alltså. Nej, det är inte det alltså. Och ja, ett gigantiskt hål i världsekonomin på långt över 40 000 miljarder kronor står på agendan när centralbankschefer och finansministrar träffas i dagarna i USA alltså. Och man ska göra det enklare att investera i fysisk guld. Det här gör ju man ju då för att då så att säga dämpa oron och rörelserna på olika marknader, för att det här ska bli mer lätthanterligt. Men folk har ju liksom en idé om att ja, ett kilo guld är ett kilo guld liksom. Mm. Och en liter olja är en liter olja liksom. Mm. Och mätverktyget är vad det är liksom. Ja. Mm. Ja. Det är ju det här alltså. Mm. När pengar blir en vara. Och varan är som man handlar med är förtroende i det här. Och folk förstår inte det. De tror det är något annat. De tror att det är en vara på riktigt alltså. Ja, men det blir lite tokigt det här alltså. Mm. Ja, som sagt... någonstans så kommer det här att ta slut, och vi får väl se vad som händer de närmsta veckorna, för det här är ju en del, och det är själva grunden, fundamentet i all utveckling vi ser omkring oss i det här. Och ja, naturligtvis så ska man ju ta upp åt akuta klimat- och säkerhetsrisker, och ja, man får väl nästan... man behöver i alla fall inte oroa sig så mycket för det här med klimatet och sånt längre, tror jag. Jag tror att det är färdighaft i den delen. Mm. Jag tror man kan liksom försöka sprida ett lugn, liksom. Ta det lugnt här nu. Så där. Oh, faktiskt. Ja,
i alla fall. Det är ju speciellt, får man säga. Och ja, DN Debatt har upp hög tid att ta hotet mot public service på allvar. Och det där är ju lite... Eljest skulle man väl snudd på kunna säga Björn Rosengren och Sven Hagströmer i det här. Jag vet inte. Är det där seriöst verkligen? Eller är det överexponering? Over the top signalering? För att skapa effekter genom reflexiv kontroll. Tydliggörande. Optikskapande. Kan det vara det ena eller andra? Varför verkar många gå ihop på samma? Fast det är så olika perspektiv så här då. Men det verkar liksom... Det är samma liksom. Det är samma botten och det är samma intressen. Ja, det verkar konstigt alltså. Och många skriver ju nu och tycker liksom att det är Ryssland, det är USA, det är imperialismen, det är det ena och det andra. Så blir det liksom ingenting av det. Djupa staten försvinner. Monetärmekaniken försvinner. Alltså monetärmekaniken och den djupa staten, den... Ja... Den klarar sig inte jävligt bra utan ismer, kan man ju säga. Men det ena finns i botten, det gör inte det andra. Alltså det... jag vet inte. Är inte det konstigt att det blivit sådär? Eller annars kan man säga, vad konstigt att de inte har tänkt på det och försökt göra så då. Eller så är det ju det vi befinner oss i. Det kan ju vara det ena eller det andra. Va? Det är inte... Nej, det är det inte. Sådär. Och ja, journalister fungerar som grindvakter. Ja, vi bestämmer vilka och vad som ska släppas ut till publiken och vilka som ska hållas tillbaka genom att stänga grinden. Det är inte naturlag att vissa värderingar förtigs och andra hyllas. Ja, Svenska Dagbladet alltså. Ja, journalister fungerar som grindvakter. I D, eller i SVD en gång. Jag vet inte. Är det konstigt? Systembevarare. Det bygger på förtroende. Det här med pengar, det hänger ganska intimt. Om de där blåser på ett ställe eller ur ett perspektiv då. Finns det möjlighet kanske att de kanske ur något annat perspektiv av allt globalt? Jag vet inte. Är det något? Ingen möjlighet? Nej. Nej, ja, vi får väl se. Vi får väl se helt enkelt. Och som sagt, det är ju lite mycket med allting nu. Så det är klart att, visst, ja. Någonstans så är det ju mycket speciellt alltså. Och man konstaterar då i Dagens Industri att Swedbanks advokatbyrå är delaktig och mörka för USA-myndighet. Och det är ju vad det är alltså. Och vi kan väl säga så här, det här är så jävla uppenbart nu vad det handlar om med Swedbank. Och att det här är en del av storstinget som vi härmed myntar som uttryck alltså. Och det här som DI tar upp idag, det är ju samma som vi började lite grann med alltså, att i Stockholms tingsrätt pågår rättegång mot Swedbanks tidigare vd Birgit Bonnesson, som åtalas för bland annat grovt svindleri i samband med en penningtvättshärva som skakade banken för 3 år sedan. Alltså. Hon förnekar helt alla anklagelser, men rättegången följer på att flera utredningsrapporter beskrivit allvarliga brister i arbetet mot penningtvätt i Swedbanks baltiska dotterbanker. En av dessa rapporter skrevs på bankens uppdrag till och med alltså, av den amerikanska advokatbyrån Clifford Chance. Den presenteras 2020 och kan beskrivas som bankens vitbok om penningtvättshärvan. Clifford Chance företräder även Swedbank gentemot de amerikanska myndigheter som utreder banken med anledning av härvan. Men då är det ju frågan, finns det krafter i USA som vid den här tiden faktiskt motverkar den djupa staten alltså i det här? Och den här penningtvätt, det kan man nästan säga, är lite av ett varumärke för den djupa staten. Va? Och den här Juan Fonseca-historien där, den var också någonting med den där, och Panama-läckan också. Va?
Var det inte så? Mm. Jag tror det. Ja, ja. Det är ju liksom speciellt. Hur mycket Clifford Chance har faktureras Swedbank? Advokater behöver vi inte prata om, för det ser man här nu alltså. De som inte har förstått det än i alla fall. Hur mycket Clifford Chance har faktureras Swedbank sedan 19 är inte känt, men bara under perioden 1921 så betalar banken 2,3 miljarder kronor i konsultarvode för att hantera penningtvättsrelaterade utredningar. Utifrån det kan Swedbanks utbetalningar till Clifford Chance uppskattas till i varje fall hundratals miljoner kronor i de kostnader som fortsätter att ticka uppåt. Och det kanske måste vara så. Eller? Kanske det inte måste vara så. Kanske man måste göra så här om man ska få nos på de lite djupare simmande fiskarna i de här sammanhangen. De lite mer grundläggande strukturerna som är korrumperat institutionaliserade. Alltså. Eller som är institutionaliserad korruption, för att förtydliga. Alltså. Om man ska få klart för sig, vad är det där för något egentligen? Skulle man till exempel från djupa statens sida komma på idén med att advokatsamfundet bör vi ha lite koll på, alltså där bör vi nog kanske ha en röst eller sju eller sådär, eller möjligtvis lite till och med allt kanske, vem vet alltså. Ja, det skulle kunna vara så. Någon skulle kunna komma på att kontrollera rättsväsendet, så åklagerit får man nog säga så det. Ja. Men de som motverkar djupa staten kanske har kommit på det också någonstans. Det är ju det lite grann alltså. Ja, det där är ju konstigt alltså. Ja, men Swedbanks relation alltså till Clifford Chance går tillbaka längre än till 19. Redan under Brigitte Bonnesens tid, vd-tid, anlitades den amerikanska advokatbyrån. Ett exempel är när Swedbank 2018 mottog en förfrågan från amerikanska myndigheten Department of Financial Services, DFS, i New York. Alltså i ett brev begärde DFS att Swedbank skulle redovisa alla kontakter som bankens kunder har haft med advokatfirman Mossack Fonseca alltså, som blivit ökänd för sin roll inom global penningtvätt. Alltså. Det är sedan tidigare känt att Swedbank i sitt svar utlämnar alla kunder i den baltiska verksamheten, trots att DFS var tydlig med att förfrågan omfattar bankens globala verksamhet. Därmed undvek Swedbank att behöva redovisa alla kunder i Baltikum med kopplingar till Mossack Fonseca. Vad skulle det här kunna bero på, tro? Skulle det kunna bero på att det finns en kontrovers inom den amerikanska statsförvaltningen och en del av den amerikanska statsförvaltningen motverkar faktiskt den djupa staten, och då behöver man nog så att säga ha förberett den sida som man ska använda som hävstång för att komma åt olika element hemma. Kan man tänka sig att det finns människor i Baltikum, i Ukraina och så vidare som sitter ihop rent affärsmässigt med amerikanska väljare, liksom, eller amerikanska intressen i det här? Och ska man komma åt dem så måste man komma åt dem inifrån på något vis. Är det någon som har någon idé om hur det här skulle annars gå till och vad det här annars kan vara för någonting? Det är den vanliga frågan i grund och botten. Finns den djupa staten eller finns den inte? Det är bara det. Finns den? Ja, då finns det någonting som försöker motverka den också. Om en aldrig så litet eller vad det är alltså. Men om den finns alltså. Om den finns. Så finns det någonting som motverkar det också. Det är helt säkert. Och det har under evärdliga tider varit fullkomligt otillräckligt. Det förstår vi också. Men det här är någonting som är långsiktigt. Det här har planerats under lång tid och pågått under lång tid. Vi kommer tillbaka till det också naturligtvis. Allt är ju ett, eller ja, all is one, som Isaac Tigret sa. Inspirerad av Sai Baba. Det där är ju lite speciellt, får man nog säga. Ikea på det. Paddla liksom. Ja, ja, minsann. Ja,
SVTs Uppdrag granskning har tidigare intervjuat amerikanska politiker som säger sig allvarligt på att Swedbank vilserätt myndigheten där. Alltså, en av dessa är den republikanske senatorn Roger Wicker. Om han fattar eller om han är rhino, det kan inte vi utlåta oss om så här direkt, men han kan ju göra det för syns skull också. Om man ljuger för myndigheterna här i USA så är det ett allvarligt brott, uppgav han för Uppdrag granskning 19. Alltså. Nu kan DI berätta att Clifford Chance var delaktig i Swedbanks val av att utlämna alla baltiska kunder i sitt svar till DFS. Tänk att inte amerikanska underrättelsetjänstkollektivet hade kunnat, ja, de delar som har någonting att ha i det här. Mm. Ja, det där är speciellt alltså. Det där är, får man nog säga alltså. Mm. Och man får väl nästan säga, ja, man erkänner ju någonstans så här att det är liksom en rätt så illa dold nu, skulle man egentligen kunna säga rakt. Alltså, det är lite grann som Cervenka, det är lite grann som det är nivån på det här är så att ja, men förut kanske det kom en sån var tredje månad. Och så olika med. Alltså. Men nu är det liksom så, är det bara wham! Och så kommer det så här, va? Och det här är den dagen när man hyllar då Ben Bernanke och han får ett Nobelpris i ekonomi liksom. När lekstugan håller på och han, dvärgen med neuros och dynarmarna där och vattenskallen, han slänger epitet på den turkiske presidenten, så fast han gör ju inte det, säger han ju då. Nej, han har tagit bort 2L. Ja, det är som det är nu alltså. Ja, och det är ju frågan Swedbank hur banken ser på det här då, med att man har kastat ut hundratals miljoner av aktieägarnas pengar på Clifford Chance, som ska hantera penningtvättshärvans rättsliga konsekvenser, samtidigt som advokatbyrån var delaktig i att de baltiska dotterbankerna utelämnades i svaret till USA 2018. Ja, varför gjorde man det, tror jag? Man ville väl kanske inte slå igen det här riktigt än, alltså det finns mer saker. Det fanns större fisk längre ner som måste ta som hand i den delen alltså. Advokater är rådgivare, bankerna använder rådgivare men fattar sina beslut i egen kompetens, och varje företagsledning fattar sina beslut utifrån de omständigheter som föreligger vid varje givet tillfälle, svarar Swedbanks genom sin seniora rådgivare Unni Järndal alltså. Och varför redovisas inte den här omständigheten när Clifford Chances utredning presenteras 2020? Det var bankens dåvarande ledning som fattade beslutet att anlita Clifford Chance i april 2019. Sett i backspegeln kanske det hade varit bra att öppet redovisa att Clifford Chance var en av bankens advokatbyråer. Och ja, hon har ju varit där alltså, bonusen, och snackat. Och Per Samuelsson har sen, kan inte föreställa sig att det här skulle kunna bli någonting. Nej, det skulle inte jag heller kunna göra. Utan att för den skulle ha samma tillgång till information som de har, så kan inte jag heller föreställa mig att det kan bli någonting av det här. Och blir det någonting så är det bara första vändan. Sen är det en andra vända och ja, som sagt. Det är nog planerat det här. Så ja, det är nog så det är helt enkelt. Och prins Charles är fylld av en, ja, man kan väl kalla det för intensiv sorg just nu alltså. Och ja, det här är ju någon trist historia alltså. Mm. Jag undrar om det beror på vad man anger eller om det är andra skäl till den här sorgen egentligen. Nej, jag vet inte. Ja, det kan ju vara det. Någonting, ja. Som sagt. Jaha, och den här Black Lives Matter... Black Lives Matter-grundaren Patrice Cullors, hon, ja, så att säga, renoverar lite hemma och fixar och fifflar och har sig sådär. Och det här med Black Lives Matter, det kommer väl sen de här, ja, rapparna där, de verkar inte sådär skitnöjda alltså. Inte hon kan det så ons heller, nej. Jag vet inte, det verkar gå snett det här alltså, faktiskt. Och det här med global dominans som Ericsson har alltså, och ja, jag vet inte det här alltså, och
Man vinner nu över Apple då i de här sammanhangen alltså. Och man kan väl nästan misstänka att det är så här alltså, att någonstans så vill man ha en internationell standard, någonstans vill man ha ett clean internet, någonstans har man skrivit på ett memory of understanding. Och det kanske är bra att ha en global internationell standard i de här sammanhangen. Kanske det måste finnas ett internationellt samfund som faktiskt utövar kontroll över globala strukturer som kontrolleras av nationella intressen. Kanske ska det vara öppna, transparenta former. Kan det vara så? Ja, jag vet ju inte. Sådär. Och Apples attack på Ericsson är ett jättefiasko. Och om inte annat så har man ju faktiskt en bra metod där att utarma de här techjättarna på det viset. Svårigheten att konfiskera Ericsson får man nog se som fullkomligt obefintlig i dagens läge. Varje land får sitt, helt enkelt. Sådär, och ja, som sagt, avfinansiera resten av telekomsektorn och införa en internationell standard alltså. Och man kan väl dra det till att lite avnazifiering kanske är på sin plats då. Och det ska man nog inte sticka under stol med. Eller hålla för omöjligt allt för mycket alltså. Och IMF, de slaskar ut 1,3 miljarder i finansiellt stöd till Ukraina. Och naturligtvis alltså. Och de där pengarna är då, de är öronmärkta. Var tar pengarna vägen? Vem konfiskerar dem eller vad säger man? Ja, sådär. Allting kan inte gå till legoknäcktlöner. Då skulle ju ingen ställa upp och göra det där och så tvättar de. Ja, vem vet, helt enkelt. Jaha, och det här med guldbackad dollar alltså, det är ju som sagt, vad ska man säga? Vad ska man säga? Det är det som sagt, man måste byta mindset alltså. Om individen utvecklas, om det här kan förändras, alltså, annars sitter vi där vi sitter. Och då kan vi sluta chattra, då kan vi bestämma, så kör vi, då är det bara att köra. Ja, fria kriget imorgon egentligen, så spar vi tid liksom. De som vinner, vinner, de andra dör liksom. Punkt alltså. Gäller oss alla då. Om man tycker det här är en bra idé alltså. Och det är märkligt nog inte så många som tycker det är en bra idé. Utan det finns en sund faktor i det här med konkurrens på det viset alltså. Ekonomisk konkurrens på samhällelig nivå. Alltså, tänk att ett av de mest sjuka grejerna, det är ju faktiskt att företagare som någonstans har kommit upp över en viss nivå i omslutningar och såna här grejer börjar de brukar vara de tidigaste att inse då liksom att det här blir man inte så mycket gladare av. Och för övrigt så verkar hela själva konceptet med det här vara lite sådär halvtokigt. Ja. Och sen finns det ju till och med de som kör på det där då och använder det som någon form av konstig metod för att komma åt saker. Ja, jag vet inte. Det är lite lustigt kanske. Det får man nog tycka. Så här. Och det här med då, ja, vi har ju den här historien med padel då här i Sverige. Padel, ja, på något konstigt vis alltså, verkar då kontrolleras av bolag som är på något vis IKEA-kopplat liksom på något vis här, och i Nederländerna också där, och verkar en jävla massa svenskar inblandade i det där. Ja. Sai Baba av Shirdi, som föddes någonstans 1838 och dog 15 oktober 1918, alltså även känns som Shirdi Sai Baba, var en indisk andlig mästare och fakir som anses vara ett helgon, vördad av både hinduiska och muslimska hängivna under och efter hans livstid alltså. Och enligt berättelser från hans liv predikade Sai Baba vikten av förverkligande av jaget, alltså identifieringen av självet alltså, var det här med, man kan säga lite yin och yang om man ser på bilderna alltså, sådär alltså. Hur stort är egot av självet i ett givet ögonblick, vid en tidpunkt alltså?
av själen över tid alltså. Mm. Det är så man kan skatta då, ungefär lite enkelt förklarat. Och hans lärare koncentrerar sig alltså på en moralisk kod för kärlek, förlåtelse och hjälpa andra, och välgörenhet och förnöjsamhet, inre frid och hängivenhet till Gud och guru då, eller vad ska man säga då, allt det och kungörelsen då. Man kan ju skriva lite som man vill det här. Det här var någon som kunde tänka alltså. Och han fick en stor beundrare, någon som heter Isaac Tigret. Och Isaac Tigret är då grundaren av Hard Rock Café. Och varför är då det så intressant, montro, i de här? Ja, säg bara, varför dömde diskriminering på grund av religion eller kast till exempel? Huruvida han var muslim eller hindu, det är fortfarande oklart. Men skillnaden hade ingen betydelse för mannen själv. Alltså, hans lärare kombinerade elementet av hinduism och islam. Han gav det hinduiska namnet Dwarakamayi till moskén där han bodde, utövade både hinduiska och muslimska ritualer och undervisade med hjälp av ord och figurer som hämtade från båda traditionerna. Konstigt, det var, vad sa inte de där, krislam va? Var inte den inblandade? Kommer den ny också sån här? Verkar liksom ligga det i tiden där att man tar upp det här? Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Lage, han hade ju tydligen blivit jag hör på att säga ateist, det sa jag inte, men i alla fall katolik då. Mm. Ja. Han var varit en stor anhängare av såna här grejer som Sai Baba och sådär. Och en annan cool grej med det här med Hard Rock Café i det fallet, det är ju det här med all is one, eller ja, where we go one, we go all. Och kopplar man ihop det med all is one, alltså allt i ett och det här, Gud är allt. Allt ett, alla ting är Gud. Mm. Då blir det mycket semantik i det här alltså. Och det är kanske viktigt att tänka på att ord har betydelse just i förstyrningen av tankar. Det kan ju vara bra alltså. Så det kan ju vara en viss poäng med att resonera i sådana termer lite grann med sig själv också. Mm. Förstå det här med känslogrunderna och värderingar. Förstå det här med moral som den känslomässiga kompass utifrån vilken vi orienterar oss i valet i omvärlden och oss själva faktiskt också. Mm. Vad är det förändringen? Är det moget att vara 5 år gammal och så gå på och skrika och vill ha allting hela tiden? Och ja, jag vet inte faktiskt vad som är mognad då. Sådär. Och Isaac Tigret, Hard Rock, Lage och så vidare. Det är bara att dra. Det är ju rätt lustigt om inte annat, kan man ju säga. Och ja, ska man ju då dra vidare på det här så kan man hitta lite Art Levitt och såna här grejer också om man vill. I den delen. Mm. Ja, ja. Så kan det ju vara. Man vet ju inte. Vi får se vad som blir. Vi lär bli varse om man säger som så. Men det var ju konstigt då att den här Ikanobanken som en Ikea-firman där alltså. Finns inblandade det där med padel också. Sen går dåligt på padelfronten och de vill inte kommentera det här med historien med Urbit där heller. Alltså, nej. Mm. Man vet ju inte, det kanske kommer flera inspel alltså, på samma tema. Ja, vem vet alltså. Ja. Som sagt, det här har planerats jävligt länge alltså. Det är helt säkert. Och ja, som sagt, det är kanske så att det här är planerat sedan väldigt, väldigt, väldigt lång tid alltså. Ja. Det kan ju vara så. Så jag vet inte, jag ska inte heller utveckla det allt för mycket för snabbt där nu. Så jag ställer till. För nu vill jag verkligen, det vill jag verkligen inte ställa till någonting i nu. Och ja, sådär. Det kan vara några saker kanske som ibland. Ja, ibland reser sig en orsak av mångas fall. Inte minst om det är tänkt att bli så sen väldigt lång tid tillbaka. Och det kan man ju mycket riktigt säga. Men kan du fuska? För han visste om det här innan alltså. Så, och ja, det är så. Vi får väl se hur det är lagt, men man kan säga så här, det finns en hel uppsjö med saker
som pekar på vad allt det här har varit för någonting. Alltså. Och till och med inga atombomber inomhus, alltså, om vi säger som så. Då. Det kan ju betyda lite olika saker då, liksom i huvudet eller i lokal eller så. Ja. Det är ju så. Det är lite udda sådär. Ja. Sådär. Det är någonting som man får nog säga var lite grann sådär, alltså. Skulle inte någon ha kommit på det här, alltså? Ja. Ja. Hur kan det vara egentligen? Jag vet inte. Vi får väl se, helt enkelt. Ja, vi får ha lite tålamod. Det kommer. Massprotester mot NATO i Paris, alltså, på gatorna. Och jag vet inte, har vi sagt något om det här med NATO? Har vi sagt något om det här med EU? Så jag vet inte, det känns nästan lite förmätet att börja prata om det där. Faktiskt. Ja. Det får man väl nästan anse. Ja. Och som sagt, det går dithän det lutar, eller det rullar dit det lutar. Och Cash Patel är ju en före detta då riksåklagare då i USA och sedermera också stabschef i försvarsdepartementet i USA under Donald Trump. Det är liksom ingen kvartsjurist sådär, alltså. Mm. Och han har då nu, vad ska man säga? Ja, han har väl legat i lite, helt enkelt, skulle man kunna säga. Och som sagt, det är ju lite svårt det här med tiderna, helt enkelt. Och då är vi nere liksom 2009 och långt tidigare än det, alltså. Och ja, som sagt, det här, vad var det där egentligen, 8? Ville man ha en krasch då, kanske? På något vis. Ja, någon kanske ville det. Mm. Ja, det där var ju speciellt, alltså. Får man ju säga, faktiskt. Och den djupa staten har ju inte lyckats sådär jättehundra med att ta tillbaka någon kontroll överhuvudtaget, alltså. Och de har väl insett då till stor del nu att det här blev inte så bra. Och dessutom inser de då att det här är koordinerat på en bra mycket bredare front än vad de klarar av att hantera. Och allting som de har företagit sig slår tillbaka mot dem själva nu istället. Och det här blir ju bara etter värre för varje dag som går, alltså. Och ja, det här är naturligtvis hela tiden frågan om asymmetrisk eller hybridkrigföring. Och det handlar om opinionsbildning, det handlar om den största delen av, den avgörande delen av det moderna kriget, det handlar om informationshanteringen. En ytterpytteliten del handlar om den kinesiska militära verksamheten. Och hur hemskt det än låter i tidningarna i fråga om Ukraina, så har inte vi en aning. Medierna är vad de är. Vi kan inte lita på dem, det vet vi. Det vet vi. Och vi vet vem som gynnas av vad med vilket syfte. Det vet vi också. Ja, det här skulle komma att ta tid, alltså. Och man måste få med sig opinionen, alltså. Det är bara så, alltså. Man ville att befolkningen skulle se verkligheten för vad den var då, alltså, som sin egen sanning då. Och börja revidera sina känslogrunder och värderingar. Det var det handlade om, hela det här folkbildningsprojektet. Och det är det handlar om fortfarande. Och när väl människorna ser allt ologiskt i allting, och då kan ingen få dem att vända tillbaka till det. Man får inte tillbaka förtroendet när det väl har fallit. Man glömmer ju inte det där, liksom. Men det är ju vilseledning och bedrägeri som har förevarit här. Ja, då så. Då är det ju så. Och ja, man måste visa då
på då att de här tyranner och diktatorer, vilka de är då och det här. Och, ja, det är liksom ingen idé att hålla på och sno in dem på en gång. Det leder ingenstans. Man får inte, det här, den institutionaliserade delen av den här korruptionen kommer ju liksom inte åt med det metodvalet. Det bara kommer en ny då, helt enkelt. Det är helt omöjligt alltså. Ja, det är något speciellt över den här situationen som vi lever i här och nu. Det måste man ju säga. Och det är i stort sett ingen del av planeten som är särskilt eller helt oberörd av vad som nu sker. Det blir ett enormt paradigmskifte i vad som nu kommer. Det är helt jävla säkert. Och vi tror väl någonstans också att lidandet kommer inte att bli så dramatiskt. Men det kommer så att säga bli, ja, av psykologisk natur kommer det ju svida en del. Alltså, det fysiska lidandet i form av umbäranden, i form av svält och köld och lalala, liksom, det kommer nog hålla sig på en, förhoppningsvis i alla fall, en tillräckligt anständig nivå. Men det kan ju svida mycket att bli av med pengar och sådär, alltså för många människor. Så är det ju då. Men som sagt, är det systemet som måste bort som sådant, så är ju det lika för alla. Liksom. Får man ju lösa det här vidare efter det då. Men det beror ju lite på hur eller vilken utbildningsståndpunkt som man klarar av att implementera. Och ju mer vi klarar av att utvecklas som människor och individer här och nu, desto bättre kommer vi rustade när det väl blir så dags alltså. Mm. Att börja nu och förklara att ämen, pengarna är vad de är liksom. Ah. Ja, nej, faktiskt. Det var speciellt här, det får man säga. Och Sagan om ringen följer ju som en röd tråd i de här sammanhangen, så är det också. Och padelkedjan i Sundsvall söker om rekonstruktion och redan har naturligtvis många hallar i Sundsvall såklart, alltså det tror fan det. Och ja, det här med Keanu West, eller Kanye West och vad han har pysslat med och det där är ju en, ja, det är liksom, det är lite vulgär tema på allt det här i och för sig, alltså och det är ju tragiskt att det ska behöva vara på den nivån alltså. Det är lite Jan Guillou över det, skulle man kunna säga faktiskt, fast ja, lite annorlunda ändå. Och ja, jag vet inte, Ukraina och så vidare, det är som det är just nu skulle jag säga. Det är liksom inte, inga förändringar, så det bullrar ju mer naturligtvis, men frågan är vad som är vad i det där och hur mycket ställer ukrainarna till själva av det som sker i Ukraina nu, det vet vi ju inte alltså. Och kommer Vitryssland lägga sig i det här, det är ju olika bud om det där naturligtvis, och vi vet ju inte riktigt heller i den delen, det går inte att säga. Och ja, som sagt, Vladimir Putin har varit i direktsändning sägs då alltså, och påtalat då att det här är, ja, betalningen för det här hysset ni gjorde med bron just alltså. Mm. Och men samtidigt, jag vet fan alltså, men ja. Visst. Vi avvaktar kraftfullt i vidare ställningstagande i den delen alltså. Ja, och hur länge ska förövarna få hålla på liksom? Ja, hur länge kan det vara möjligen? Kan det vara så länge till dess att tillräckligt många har förstått tillräckligt mycket? För annars blir det bara lika jävligt igen ganska snart. Är det jättesvårt det här eller nej? Jag tror faktiskt inte det. Det tror jag inte. Det tror jag inte. Och som sagt, Kanye West stängs av från Twitter eller delstängs av eller vad vi ska säga, jag vet inte exakt vad det är någonting att ta upp i den meningen. När det gäller det här med Triton då, det här bolaget som ligger bakom Ikea och det här, och
de delarna, så är det väl kanske så att det här ligger en hel massa andra saker i. Men jag vill vara lite mer säker på innan vi utvecklar det. Så det kanske inte är så där jävla bra ännu. Jag vet inte. Vi får se här närmsta dygnen. Helt enkelt. Och som sagt, det här med hur länge det har varit planerat. Ja, det är ju långt före 2009 i alla fall med oss. Inte på Brookings då och Christopher Steele och de här grejerna. Och frågan är ju nu egentligen om Nolan var snacklad liksom. Var inte det jävligt klumpigt? Borde inte hon veta att de där är avlyssnade? Alltid. Jo, det visste hon ju. Så. Ja, men det är ungefär som vi gick på. Vi gick ju på den här med pennan. Och det är paska. Men kom igen nu liksom. Nej. Det var inte vad det såg ut att vara då. Nej, det var inte det. Aldrig det. Inte ens nära liksom. Faktiskt. Ja, lite sådär. Och det går åt helvete för Hennes & Mauritz i USA. Och det kan man väl faktiskt förstå. Man ska inte springa med vatten åt fel hästar, höll jag på att säga. Carl Johan Persson i olika sammanhang. Det var som sagt lättare på den tiden man bara etablerar fik. Så där tillsammans. Det var mycket smartare tror jag. Faktiskt. Och ja. Och så det är lite kryptiskt, men det kommer också så småningom sådär. Och ja. Vi får väl se helt enkelt. Och Leif Erikssons årsdag för, som stolt svensk då tyckte Conny. Det kan man kanske tycka. Men jag vet inte. Sprängda broar och gasledningar. Alltså en dag man som stolt svensk inte får missa. Alltså Leif Eriksson-dagen alltså. Och det kan ju vara trevligt kanske. Och känna till alltså. Och ja, CIA har ju aldrig gjort annat. Vad ska vi med dem till? Va? Jag tror vi har gått igenom det här rätt många gånger. De har funnits i en 75 år sådär. Alltså, och, ja, det har lett till ineffektivitet, inkompetens och laglöshet, skriver man i New Yorker nu. Och ja, jag vet inte. Ja, vi kan ju ta historien en gång till, men jag tror inte det behövs faktiskt. Jag tror ni kan det där nu alltså. Och ja, sådär. Och ja, det är ett bedrägeri då. Med Rare Foundation skriver att det är globalistbedrägeri. Alltså det här med global uppvärmning och alternativa energikällor. Alltså det är alltihop en stor blåsning alltså. Ja, vad ska vi säga? Det är bara konstatera att det verkar lite så. Och som sagt, det här med att dansa då. Ja. Och i söndagens presidentval i Österrike har resten av Europa att hålla andan. Med historiskt starka man till Ryssland står landet redan och väger i sitt stöd till Ukraina. Och utmanarpartiet FPÖ har en radikal plan vid seger alltså. Och ja, jag vet inte vad man ska säga i Svenska Dagbladet. Men nu huttrar vinarna och beklagar sig. Jag lika så i min alltför tunna sommarkappa. Även om det inte bara är det nedkylda badvattnet som får hon att rysa. Alltså. Ja, den plötsliga kylan innebär också en påminnelse om vintern. Och i och med den energikrisen alltså. Ska man våga skruva upp värmen nu när så mycket av gasen i Österrike importeras från Ryssland alltså? Ja, hur är det där med rysshotet? Vem driver det här egentligen? I Sverige är ett liberalt land i de sammanhangen som inte håller på och trissar i den ändan. Är det så? Eller är det på något annat vis? Jag vet inte. Det där är ju lite svårt faktiskt kan man tycka kanske. Nej, det kan man inte tycka. Det är helt säkert alltså. Ja, det är trevligt värre alltså. Jaha, och det accentueras vidare och Ramzan Kadyrov blev ju befordrad till generalöverste trots att han bara en vecka tidigare kritiserade högsta militärledningen i Ryssland. Hur var det med det där också, de här sanktionerna som infördes där om någon? Riktades det så här konstigt? Behöver man städa? Finns det djupa staten i Ryssland, tror jag?
Så länge de är lugna, har inte han, men vi har inte han lite grann lagd åt det hållet, va? Atlantintegrationist kallar vi honom för alltså så. Och så, men vi sa ju att Nabolina var nog värre, alltså, men nej, det verkar så. Ja. Det verkar ha gått till sig då, som man säger. Det verkar ha gått till sig. Jaha, HMS Astute är en mycket otursförföljd ubåt, och det här var runt tiden för Arctic Sea, alltså det är mycket konstiga grejer alltså, som hänt där. Var någon skjutning där på den här båten, tror jag. Och ja, efter de kom tillbaka från ett uppdrag någonstans, var massa folk som, eller flera stycken som dog, va? Vad fan med? Var det inte så? Jo, jag tror det. Jag tror det. Och nu ljuger Moderaterna om Putins gasledning, då skriver man i Aftonbladet. Och det kanske man i och för sig gör då, men ja... Jag vet inte egentligen i de här sammanhangen. Alltså, finns den djupa staten? Finns de i Sverige? Finns de i Ryssland? Finns de i USA? Finns de i Kina? Finns de i England? Finns de var? Finns de där det finns ett underrättelsetjänstkollektiv? Ja, det är ju så. Och börskurserna försvinner från text-tv då, lite besparingsmedvetenhet alltså, eller kostnadsmedvetenhet. Och jag vet inte om det är det man ska skratta eller gråta åt mest alltså i det här, men ja, det är ju som det är helt enkelt. Och man kommer kalla en massa vittnen till, eller Durham kommer göra det, och det kommer naturligtvis bli en massa följdeffekter av det då. Och varför har man hållit på det där, man håller lister hemliga också och så vidare. Det verkar hela tiden som att det siktar på någonting längre bort hela tiden. Det verkar som att det finns en strategisk planering i utvecklingen av olika händelseförlopp alltså. Ja, det är ju för tokigt alltså. Och ja, den här Dugin då, han med dottern som dog in, han säger så här: det är dags att sluta skratta, för finan visar att han skadar oss mycket illa och smärtsamt. Vi måste bli allvarliga och mobilisera alla våra styrkor nu. Bakom Senil Joe och marionetten Zelensky är NATOs och västvärldens järn och ja, jag vet inte, järn och obenhörliga kraft alltså. Obenhörliga, okej. Vår fiende är mäktig, århundraden av kolonialt blod och stålimperialism flödar i hans ådror. Jo då, visst. Det går lite så alltså. Jaha, och en svensk bostadsrättsförening bidrar till Ukrainas armé. Det blir lite från det stora till det lilla här. Och ja, någonstans så får vi ju liksom skojsa till det lite också. Men ja, men i alla fall, vi får väl tänka oss att vi tar vårt ansvar. Eller rättare sagt, hur fan skulle det se ut om vi inte gjorde det? Bara liksom... Ja... Ja, men det här ser ju inte så lovande ut. Nu ska ju Kristersson vara klar den här veckan med sin regeringsbildning. Är det någon som känner att det kanske möjligtvis... ja, jag vet inte. Jag vet inte. Hur länge har de här Biden-administrationen och alla de här, hur länge har de varit avlyssnade egentligen? Hur mycket liksom geofencing och spatialdatainsamling har förelegat eller förevarit? Det vet man ju inte riktigt. Nej, men det verkar ju vara mycket alltså. Det är ju som det är helt enkelt. Och jag vet inte om ja, hur länge ska behöva hålla på så här egentligen. Men det bygger ju bara på en enda sak alltså, alltihopa. Det bygger inte på någon vinst eller sånt. Klart, det var ju mellanårsvalet, men går inte att sätta någon större fart för den sakens skull. För det kommer bara bli en massa krångel om inte en tillräckligt stor andel av befolkningen har tagit steget, men det tror jag att det har nu alltså, så det, men det kommer vi få se effektueras de närmaste veckorna. Det är ju en 2-3 veckor här nu som blir mycket, mycket, mycket intensiva, mycket, mycket, mycket kritiska kan vi säga då. Det borde ju inte behöva bli så särskilt kritiskt, men man kan ju tänka oss ändå att
Ja, i Aftonbladet och myndigheternas varning för strömavbrotten, mobilnätet slås ut. Ja, det är frågan om vad det blir värt i det här. Helt enkelt. Och ja, det kommer ju inte gå utan lidande heller. Det ska man inte tro. Alltså, för det blir inte värt någonting. Alltså. Och ja, det här med att man försöker få det se ut som det europeiska intressen har infiltrerat eller och Kina ligger bakom. Mm. Man får ta det i delar helt enkelt. Man får ta så mycket att man inte storknar när man tuggar i sig en elefant. Och det är en gedigen uppgift helt enkelt. Och som sagt, de historiska kopplingarna bak det här med avnazifieringen av Sverige och så vidare, det är bara vad det är. Alltså det kommer aldrig att kunna bli någonting annat. Det blir som det ska det här, varken mer eller mindre alltså. Faktiskt. Ja, med det, kära vänner, så får man väl snart säga att vi tackar för uppmärksamheten åtminstone. Och det, vi kan ju hålla på hur länge som helst, för det har hänt precis så mycket som helst. Alltså, det finns ingen spärr. Alltså, men vi hinner aldrig igenom till där vi slutade förra gången. Eller började förra gången. Alltså, vi kör baklänges nu istället för det blir bättre så. Och ja, då missar vi inte att det går ihop i alla fall. Så det är lättare i konvergensens tecken helt enkelt. Och ni är så fantastiska. Alltså, det saknar motstycke helt enkelt. Mm. Och det blir ju lite repetitivt när vi håller på nu och det måste tyvärr bli det också, men det finns hela tiden nya nyanser. Ja, och nu kan ju folk hålla på och tjafsa om det är Sai Baba den senare eller Sai Baba den första. Någon var ju först i alla fall och kom med idéerna, eller den andra pratade om något helt annat liksom. Ja, men ja, det är ungefär som Sadguru eller Satguru då. Mm. Ja. Ja, då så. Budbärarna är för jävla viktiga alltså. Ja, man tänker så här, hur skamlöst kan ett troll bli? Ja, jag vet inte. Vad är det, trolltyg i tomteskogen eller vad fan säger man? Med onkel Kostja där och vargen. Ja, kanske det. Slänger liksom snöflingor så här. Ja. Kära vänner, i alla fall, vi tar och kallar det för slut idag. Men vi hörs senast på onsdag och den här veckan är väl den veckan som hittills störst sannolikhet kommer att innehålla extra mys alltså så. Och ja, vi går emot det oundvikliga i det här faktiskt, men ja, vi får se helt enkelt. Med det, kära vänner, så får väl jag tillönska er en trevlig måndagkväll. Så hörs vi senast på onsdag. Ta väl hand om er och en trevlig kväll alltså.